Nu står vi här vid bygget av den nya tennishallen. Välkomna in, för nu ska vi se hur långt man har kommit. Här i den nya tennishallen kommer vi ha 5 banor. Vi kommer ha högt i tak, vi har en reception och en kafédel med fantastisk överblick. Och dessutom solceller på taket. Ja, här bakom mig där har vi 3 av tennisbanorna i den här tennishallen. Framför mig har vi 2 till, totalt 5 tennisbanor med takhöjd på över 9 meter. Vi står i kanslidelen, kontorsdelen, som ligger rakt ovanför huvudentrén där det finns arbetsplatser för föreningen. När vi går ner en trappa så har vi reception, kafédel med bra utblick över tennisbanorna också. Tennishallen är ju väldigt viktig för föreningslivet och nu ser vi fram emot invigningen i kvartal 4 i år.